välkomna till Morningstar. Vet ni, när jag såg den här blomman så kom jag att tänka på en grej. För jag och min mamma, vi var ute på promenad för några dagar sedan. Och hon är alltid sån, hon vill peka på grejer fortfarande och lära mig sådär. Och så brukar hon peka på blommor, så säger jag, Hanna, vet vad den blomman heter? Så kanske jag säger, ja, blåsippa. Eller sådär. Och så pekade hon på den här blomman, jag tror det var den. Och så sa hon, vet vad den heter? Och så tror jag att jag sa, den heter koört. Och så tittar hon på mig så här. Säger nej det heter den inte, Anna. Och så börjar hon skratta lite för hon tyckte det lät ganska tokigt. Och så tror jag att den egentligen heter mjölkört. Jag tror det. Så det var ju inte helt fel det jag gissade på. För jag försökte förklara för mamma varför jag sa koört. För jag tänker att en kossa, det är ju en kossa. Och från dem kommer ju mjölken. Och mjölk, det är ju mjölkört. Så det var ju inte helt fel. Men det var ju inte rätt, det var ju nästan rätt, det var ju liksom liknande. Och så tänker jag så här, när man kanske ber till Gud eller ska göra någonting för Gud och sådär, eller berätta om honom och sådär, så är det ju inte så, man får ju inte slarva. Det får ju inte vara nästan rätt. Man får ju inte nästan säga rätt grej. Till exempel om det är, till exempel vi tar ett budord så här, du får inte ljuga. Då ska man ju inte ljuga ibland. Så att det nästan blir rätt. Utan det är ju så att man får ju faktiskt inte ljuga och då ska man ju inte göra det. Precis som att den heter inte koört utan den heter mjölkört och man får inte ha fel riktigt. Så Gud, han är ganska noggrann med att man ska faktiskt vara sann, heter det. Att man ska vara ärlig och riktig så att det inte bara är nästan rätt utan det ska vara helt rätt. Det tycker Gud är bra och det tänker jag att ja, men det är bra. Så får man öva sig på det, för det är inte alltid lätt att vara riktigt sann, för man ljuger ju ibland och sådär. Men jag tror att man ska öva på att faktiskt vara noggrann, precis så som Gud vill att man ska vara. Dagens Morningstar och dagens mjölkört, tror jag. Hejdå!